En, två, tre. Tjänare på er. Nu ska jag faktiskt ut på ett litet äventyr. Ett kort äventyr. Det är bara över natten. Men först måste jag köra av nivåramperna och ta ur strömkabeln. Så jag återkommer om mindre än en sekund. Nu jädrar, nu är hubben på G och jag hoppas inte att jag har glömt något. Men jag tror inte det. Nu börjar jag komma tillbaka den här dagen om man säger så. För den har inte varit så jäkla bra. Jag vaknade i natt av att jag hade migrän. Och den har fortsatt hela dagen. Samtidigt som jag har varit i min hamn och jobbat, för det har varit arbetsdag där. Och där grillade vi faktiskt korv. Kaffe, bulle och grillade korv, så det var ju trevligt. Och nu var det någonting som lät. Fick tjötat med lite folk och sådär. Så det var, nej, det var trevligt var det. Men hade jag inte haft sån, nej, jag får stänga av volymen på den här. Vad heter hon? Annika, vad heter hon? Jeanette heter hon ju. På Garmin. Jeanette Garmin. Jag får sänka volymen på den här stund. Så. Jo, så där har vi haft arbetsdag i hamnen idag. Och därför så fick husbilen över dagen stå kvar på ställplatsen där jag står. Och så tog jag min bil och så åkte jag ner till hamnen. Som ligger på Tjörn. Och så har vi jobbat lite grann där. Fick städat och gjort fint det sista. Vattnet ska kopplas ur, alla slangar ska plockas bort och kranar ska öppnas och så vidare. Och lite pallvirke och allt möjligt så att det ska läggas in i skjul och ja. Sånt som man gör inför vintern. Och så var det korvgrillning. Och det var en liten rolig grej faktiskt. Som jag tänkte jag skulle berätta. För när vi höll på precis innan korvgrillningen så kommer det fram en kille till mig och säger: "Fasen vad bra filmer du gör", sa han. Jag kollar och han skrattar så gott. "Jag kollar på dina filmer." "Ja, vad roligt", sa jag. Och ansiktet var väldigt bekant för mig. Jag kände igen den här killen väldigt, väldigt väl. Men så tänker man, ja, men det är ju här från hamnen. Det är ju därför jag känner igen honom. Men det var inte alls från hamnen. Utan det var ju en granne till mig som bor bara några hus ifrån vårat hus. Här rasade grejer. Så att, och jag menar, det var ju därför jag kände igen han så väl. Jag vet precis var han bor och jag ser hans jobbbil på dagarna och sådär. Så jag vet precis vem det är. Jag ser honom jätteofta, han och hans familj. Men jag hade ju ingen koll på att de tittade på mig på YouTube. Så det var lite kul faktiskt. Det var lite roligt. Så vi pratade en hel del under tiden vi tog några korvar med bröd där. Jädrar vad folk det var på den blomsterhandeln där. Molanda. Och nu börjar huvudvärken släppa. Oj, här kanar jag iväg. Nu börjar huvudvärken släppa lite grann. Och ni som har ont av migrän, ni vet ju precis vad man pratar om. Eller vad jag pratar om. När man har migrän. Alltså det är så jävla jobbigt. Det är så svårt att liksom hålla igång som vanligt när man har migrän. Det är skitjobbigt. Så när väl migränen börjar släppa, det är som dag och natt. Alltså det är fan vad glad man blir. Och jag känner att det börjar bli lite lättare nu. Så då tänkte jag, nu ska jag ut och åka lite husbil igen. Nu ska vi åka till vad fan heter det?
Ja, men skitsamma vart vi ska åka. Det märker ni när vi kommer fram. När vi börjar närma oss. Det är inte speciellt långt. Det är ganska kort väg. Men lik förbaskat så fick jag fram en sån här. En liten chokladbilde. All of my friends say, girl, you better take care. 'Cause that man is trouble, you best beware. And hold it down, I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Lite annan typ av vegetation. Mera klippor är det här. Lite som om man var ute och körde vid kusten kanske. Och så är det massa bruten sten här. Stenbrott. Och jag kan säga så mycket som att lilla och stora koner ligger här alldeles här utanför. Jag tror vi ser dem till och med där borta. Där har vi varit med segelbåtar. Så vart vi är på väg är alltså Bastuviksholmarna, eller Bastuviksholmen. Jag vet inte vad de säger egentligen, eller vad de kallar det. Bastuviksholmen. Så vi åker rakt ut i skärgården. Och jag kan säga, jag ser ju här uppifrån att det inte är en enda husbil. Det trodde jag. Jag trodde att det var massa husbilar här. Inte en enda husbil. Och här ser ni, det här har de sådana här platser så att man får ett eget däck. Ett eget trädäck och du får även, vad heter det, vindskydd i form av glasskivor då. Det är ju frågan var man ska stå någonstans. Ja, man kan ju gå ut och kolla i alla fall hur det ser ut. Åh jävlar vilket ljud det var ifrån den vindkraftverket där. Ja, jag hade nog kunnat köra lite längre fram så här. Väldigt mycket längre fram. Och så blåser det bakifrån bilen med, så att det har man ingen nytta av idag, det är vindskyddet. Fast jag tror inte jag hade satt mig här ändå. Ja, så här ser det ut. Bastuviksholmarna. Eller Bastuviksholmen, jag vet inte. Nej, här var ingen kul. Inte idag. Jag tror faktiskt vi åker till Lysekil och ställer oss istället. Det är inte långt härifrån. Det känns som att det är trevligare. Där är det lite folk att se på. Lite mer rörelse. Här är ju stendött idag ju. Det är verkligen stendött. Jag tänkte att ni kanske ville veta dagens meny. Den är inte avancerad kan jag säga. Den går åt det billigare hållet. Så idag blir det till förrätt så blir det tilltugg. Jag hoppas ni har sett min tilltuggsepisod när jag gjorde kexen med väskesallad och lite stenbitsrom och dill uppe på. Har ni inte kollat på den episoden så kan ni kolla det. Det är jättegott. Och det ska jag ha som förrätt. Det är väl den dyraste biten på dagens meny. Sen till huvudrätt så ska jag ha kokt wienerkorv med potatismos, väskussallad, senap, ketchup och några tomater. Där är dagens meny. Det jobbiga blir att göra potatismos, för jag har ingen visp, så jag får vispa potatisen för hand. Men det går, det tror jag fan går. Eller jag vet att det går. Men det är lite jobbigare.
Speciellt om man vill ha potatismoset så som jag vill ha det. Med massa luft i, så fluffigt så att det är jättefluffigt vill jag ha det. November. Och det är så mycket husbilar. Snacka om att man har börjat åka året runt alltså. Det är helt otroligt. Här är det nästan fullt. Eller det är fullt. Det ser ut som det är fullt. Man har satt upp ett staket där borta. Man får inte stå efter det staketet, va? Och det var en liten inklämd också. Såklart. Fan vad tröttsamt. Det var en gammal fin husbil. Ja, här är ju faktiskt några. I sista biten fanns det några platser. Helt otroligt. Får vi ställa oss där och kolla om jag kan köra lite längre bak. Det lutar faktiskt väldigt mycket framåt här. Betala på hamlysekil.se och så slår man in koden FHH16. Jag vet inte vad det är. Holly, han gillar att kissa på trålarna och fisknät och sånt. Det gillar någon god doft där som man gillar att kissa på. Och jag tror säkert att de får mycket mer i sina trålar när håller jag kissa på dem. Ja, då var vi tillbaka i Lysekil. Och här är hamnen här bakom. Fiskebåtarna. Kändes som det var väl dött. I alla fall om man ska ligga ensam där borta i där vi var nu. Här händer det väl förhoppningsvis lite mer. Jag blev lite sugen på... Fan, kan jag... Thaimat har jag inte ätit någon gång. Eller, det kanske jag har, men det var väldigt länge sedan. Kanske skulle gå och äta thaimat istället för korv och mos. Ringa och fråga om man får ta med sig en liten vovve. För jag snurrar, för nu snurrar Harley runt mig. Så jag får kopplet på rätt sida. Här känner håll igen sig. Här har vi sprungit förut. Kan man gå längs den gamla isbjörnens kaviarfabrik. Som låg här. De stod bara och händer aldrig någonting med de här tomterna. Jag fick det förklara för mig någon gång. Varför inte de här attraktiva tomterna ta som hand. Men jag minns inte riktigt. Jag har för mig att det var så att det är norska ägare till de här tomterna. Och därför kan inte kommunen göra någonting åt det. Annars hade ju kommunen byggt bostäder eller vad som helst. De här gamla baracken, höll jag på att säga. De här gamla industrierna står här och bara förfaller och det händer inte ett skit. Kan vara så att det var norska ägare till marken här. Men jag är inte helt säker. Men det är ju lite konstigt att det inte görs något. Det har sett ut så i många år. Ja, det är lördag. Lördag eftermiddag. Snart är det kolsvart. Och... Klockan är, hon är inte ens 4. Och regnet kommer lite smått så här. Och det är 4 plusgrader. Det märkte jag för det blinkade
i bilen på panelen där hela tiden att det var frostvarning. Fast jag tror inte det blir någon frost i och för sig. Men det gör det ju. När det blir under 4 grader så börjar den blinka. Oj, du både nyser och sprätter samtidigt. Ja, ska du morra lite också? Ja? Ja, så duktig du är, Oliver. Ja? Ja. Är du färdig nu? Ska vi gå? Så, kom igen. Nu har du sprätt färdigt på den platsen. Gubbens brygga. Den kan jag sätta mig nu. Södra promenaden. Så jäkla hungrig så jag var tvungen att göra en repris på mitt lilla tilltugg som jag gjorde för ett tag sedan. De här små käcka. Skillnaden idag är att jag har räksallad med lite stenbitsrom och dill uppe på. Förra gången hade jag väskussallad. Så nu ska vi se hur det smakar. Jag vet inte om det är för att jag är så hungrig. Men det är så gott. Med salta kexen och så den här majonnäsröran, räkröran. Så gott. Och så har jag ett varmt element under mig här så det bara kommer varm luft upp. Nej, perfekt. Värstingmiddag. Jag ska faktiskt testa en ny öl också tänkte jag. Men jag måste smaka först på den här korven. Det var en ganska billig vinkorv. Ja. Helt okej. Handvispad potatismos också. Ja, nu ska vi testa en IPA. Beer Bibliotek. Det är ett Göteborgsföretag tror jag. Eller bryggeri. Väldigt fin bild. Älvsborgsbron här. Och så är det kranarna i Göteborg här. Jättefin burk. En Göteborgsöl. 4,7% IPA. Väldigt spännande. Det är kul med lite lokala bryggerier tycker jag. Oj, det luktar IPA. Det luktar jättemycket IPA. Den ser ut som en IPA också. Det är inte alla som gillar IPA. Det är en lite speciell smak. IPA kan ju ha väldigt bäsk smak. Men den här hade inte speciellt bäsk smak. Den var jättegod. Beer Bibliotek. A moment of clarity. Fresh and fruity. Seasonable. Big flavors. Ja, den får ni prova. Ja, nu vet jag inte riktigt hur kvällen blir här. Det är hela typiskt. Det har börjat regna. Det regnar från och till som fasen. Nu är jag så mätt och god så nu känner jag att jag behöver ta en promenad faktiskt. Och jag funderar på att gå en sväng och ta med Harley. Torget är det och se om man kanske kommer in någonstans och får tatt en ur. Vad tror ni? Ska vi prova? All of my friends say, girl, you better take care. Cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops. Now that you got me started, I just can't stop. No, no. Cause I love you, baby. I can't let you go, baby.
Cause I love you, yes I do. Det är många som skriver, du skulle gått fram mycket till den där kvinnan som jag såg på färjan, som jag tyckte såg så vacker ut. Men det går ju inte, det går ju jättefort alltihopa. Man hinner ju bara tänka tanken och sen så är liksom situationen över. Hur fan ska man hinna agera på den korta stunden? Vänta lite, hallå, ursäkta mig. I hasarna på någon. Nej. Det här lite funkar. Nej, kanske det här inte. Vad säger du inte? Tror du det är lite funkar? Så, alla mina härliga följare. Nu var denna episoden slut för idag. Och jag kan bara säga stort tack till alla er som har tittat. Och så vill jag uppmana alla som inte är prenumeranter, tryck på prenumerera. Jag tycker det är lite segt på prenumerationsflödet nu, så hjälp mig att få mer prenumeranter. Vi är på väg upp mot 7000. Jag tänkte vi skulle ha en go live när jag kommer upp i 7000 prenumeranter. Så hjälp mig nu. Tryck på prenumerera om ni inte är prenumeranter. Jag vet att ni är massor som tittar på mina episoder som inte trycker på prenumerera. Det är helt kostnadsfritt. Det betyder egentligen inte någonting mer än att ni hjälper min kanal lite grann. Och vill ni att min kanal ska växa och bli större, så tryck gärna på prenumerera. Och såklart kommentera. Prenumerera, kommentera och så lite tummar upp också. Det hjälper mig. Ha det nu bra, så syns vi nästa gång.